för start. Det sjätte loppet V65-4, V42, ett triolopp och EM Matfors möbler. Det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens sjätte lopp. Vi har till ledningen Nobel Amok, galopp för 14 Hilding Cullers för 9 Nexus till. Ett Nobel Amok i täten, närmast följd av 3 Flying Postman. Fram via spåren har vi 8 Astronom Hornline. Ett Nobel Amok får i andra spår, 8 Astronom Hornline i andra spår. Ryckbolledaren följer 3 Flying Postman med sen i andra spår, följer 7 Magia Dock. Ett Nobel Amok i täten kommer här upp till 500 meter som passeras på 13,2. Vi har fram i spåren 6 Quantum Eagle Eye. Ett Nobel Amok i täten får i andra spår här 2 varv till mål 6 Quantum Eagle Eye. Ryckbolledaren följer 3 Flying Postman. I andra paret utvändigt ser vi 8 Astronom Hornline. I det tredje paret invändigt följer 4 Ville Blanche, har i andra spår 7 Magia Dock. I det fjärde paret invändigt följer 2 Digital Engine. Följs i andra spår 11 Fitzgerald. Sen följer 5 Apalachicola. Vi har med sen 10 Daddy's First och en avancerande 15 Edson Boko. Vi har de här upp mot varvning. Ett varv som ledande 1 Nobel Amok passerar på 16,1. Då har vi också fram i spåren 8 Astronom Hornline. 1500 meter till mål. 1 Nobel Amok får nu i andra spår 8 Astronom Hornline. Fram i tredje spår 11 Fitzcarraldo. Längre ner i spåren följer också 15 Edson Boko. Vi har sen ryckbolledaren 3 Flying Postman. Sen i andra spår följer 6 Quantum Eagle Eye. Invändigt till det tredje paret följer 4 Ville Blanche, i andra spår 7 Magia Dock och i tredje spår där 15 Edson Boko. 1100 meter till mål här för ledandet Nobel Amok, leder med 8 Astronom Hornline i andra spår. Lurik på ledaren 3 Flying Postman har igen fått i andra spår 11 Fitzcarraldo. Först i tredje spår då 15 Edson Boko har sin rygg nu 10 Daddy's First. Med också följer i tredje spår 13 Ankel Brotte. Vi har sen ryckbolledaren 3 Flying Postman med i andra spår 11 Fitzcarraldo. Invändigt som tredje följer 4 Ville Blanche. Men ut nu på den sista borta långsidan går ett Nobel Amok. I andra spår 8 Astronom Hornline. Sen följer 3 Flying Postman. 2000 meter passeras på 15,6 och vi har de här med drygt ett halvvarv till mål. 1 Nobel Amok, 8 Astronom Hornline. Vi har fått en lucka till 3 Flying Postman. Sen har vi via spåren 10 Daddy's First. In i slutsvängen 1 Nobel Amok, 8 Astronom Hornline i andra spår. Sen följer efter en lucka då 3 Flying Postman. Sen har vi 10 Daddy's First efter ytterligare lucka 4 Ville Blanche. Men strax ur slutsvängen in på upploppet. Vi har en halvlängdsledning för 1 Nobel Amok, närmast full av 8 Astronom Hornline. Inne på upploppet 1 Nobel Amok. Så närmar sig 8 Astronom Hornline. Vi har dem sida med sida mitt på upploppet 1 Nobel Amok, 8 Astronom Hornline. Det är mindre än 100 meter till mål på innerspår 1 Nobel Amok. I andra spår 8 Astronom Hornline. Det blir hårt här mot mål. Vi har invärt 1 Nobel Amok.